Hej och välkomna till seminariet Alla pratar om NFT. Vad betyder det för dig som bildskapare och konstnär? Vi står här livesänder från Svensk Form i Stockholm i ett seminarium arrangerat av de tre konstnärsförbunden, Konstnärernas riksorganisation, Svenska tecknare och Svenska fotografers förbund. Seminariet handlar om NFT, non-fungible tokens. För dig som arbetar som fotograf, filmare, konstnär. Vad är intressant? Vad är möjligheterna? Vad är utmaningarna? Hur fungerar NFT rent tekniskt ska vi gå igenom idag? Vad är juridiskt viktigt att tänka på? Bildupphovsrätt. Hur fungerar marknaden idag? Och till slut, är det någonting som är värt för dig att satsa på? Vi kommer hålla på cirka 2 timmar och en kvart. Och vi startar igång ganska raskt med en liten genomgång om vad NFT är och hur du gör. Så första presentationen av vår första expert, en i raden av många, är Erik Asp som är Head of Technology på Wavy, kryptoinvesterare också och NFT-ägare, styrelsemot för övrigt på Svenska Fotografers Förbund. Varsågod Erik. Tack så mycket. Vi kommer idag att titta på vad är det för någonting och hur gör du? Helt enkelt, någon sa att det tar 50 timmar att lära sig förstå vad NFT är för någonting. Det är ganska lång tid. Jag ska försöka banta ner det till 20 minuter. Om man börjar titta på NFTs, vad är det för någonting? Jag har ett litet ordmoln här. Så här, vad är det jag associerar och tänker på när jag hör ordet NFTs? Vi tar några exempel. Vi har apor, vi har stenar, vi har konst, kritik, biljetter. Oersättlig, outbytbar, digital, transformativ. Det finns väldigt mycket modord och väldigt mycket spännande. Men det finns också väldigt mycket kritik omkring det också. Så att det är inte bara positivt och det är inte bara en hype helt enkelt. Men det som jag tycker är väldigt intressant, det är ju ägandeskapet, det digitala ägandeskapet. Och även någonstans att vi befinner oss i en digital renässans på ett sätt. Kanske, kanske inte. Det återstår väl att se. Det är svårt att säga när man är mitt inne i det helt enkelt. Då. Om vi då börjar med non-fungible token. NFT står ju för, det är en förkortning, det är en non-fungible token. Engelskt ord, ganska svårt att förstå. Så om vi tittar på non-fungible, det är egentligen på svenska outbytbart. Du kan inte bara byta ut det hur som helst. Och token, det är någon typ av bevis helt enkelt. Non-fungible, icke-fungible på svenska, digitalt certifikat kanske. Vad betyder det? Låt oss titta på vad är det inte. För att kanske försöka rama in det lite grann. Titta på okay, men vad är det inte, då kanske vi kan zona in lite grann i vad det kanske är och vad det kan vara, helt enkelt. Fungibel, utbytbar. Det är möjligt att ersätta någonting av samma värde och samma användbarhet. Den är utbytbar, kan växlas, kan ersättas. Som till exempel 20-lapp kan bli ersatt av en annan 20-lapp. En 20 är en 20 är en 20. Det är samma värde oavsett vilken 20-lapp du använder idag. Så du har ett externt värde och kan bytas ut helt enkelt. Hänger vi med där? Superenkelt. Förhoppningsvis. Och om vi då hoppar över till non-fungible eller icke-fungibel så är det istället motsatsen. Det är någonting som är unikt och det kan inte bli utbytt för samma värde. Du kan inte byta en 20 mot en 20 helt enkelt. Outbytbar har även lite fler ord som ringar in det hela med non-fungible tokens, alltså äkthetsbevis, certifikat, en identitet, någon typ av bevis. För om man översätter det till svenska så är det många ord som använder bevis i sin översättning. Du har ett bevis på någonting, du har ett bevis på att du är medlem. Om vi har ett medlemskort, till exempel ICA-kortet. Går du runt i din plånbok och äger och du bevisar att jag är medlem i ICAs organisation på något sätt. Så går vi vidare. Vi har icke-fungibel. Man kan översätta det och tänka lite på, som det är en samlarkort idag. Det är väldigt känt och väldigt många känner till
de här aporna som säljs för obscent mycket pengar. Man kan ju jämföra det med den digitala versionen av Pokémon-kort, samlarkort till exempel. Du har också målningar. Jag har ett bra exempel här. Vi har 20-lappen, kan du byta mot en 20-lapp. Men om vi då har två tavlor, jag kan inte byta en tavla mot en annan tavla. Det funkar liksom inte. Utan de här har ett inneboende värde jämfört med varandra. Så att för mig kanske den här är betydligt mycket mer värdefull än vad den här är. Men det beror helt på vad jag själv tycker. Det spelar ingen roll vad Riksbanken säger att 20 är värd till exempel. Och med det så ingen är den andra lik. Värdet på dessa saker kan påverkas av skicket, unikheten, storleken, platsen också till exempel. Om vi hoppar tillbaka till egendom till exempel, att du har en lägenhet till exempel, då spelar värdet på den här lägenheten roll på vart den är, vilket skick det är till exempel. Så att det finns ju en inneboende värdering i det hela. Och det kan vi också flytta med in i den digitala världen också. Nästa del, token, det sista tecknet på NFT. Det är, kan jämföra det med en polett, en symbol, kännetecken, certifikat, intyg. Det är helt enkelt en sak som fungerar som en representation av någonting annat. För att om jag har en digital bild, jag har ett foto, det lever på min hårddisk. Men det är först när jag kopplar den tillsammans med NFT:n som en identiteten, certifikatet, som det börjar hända någonting intressant och man kan börja handla med den digitalt. Så om vi sakta ner lite grann och försöker summera det hela, så har vi att en NFT är ett icke utbytbart certifikat. Det är en unik digital tillgång som lever på blockkedjan. Och då tänker vi så här, okej, men fine, jag förstår ish hur det är, vad det är. Okej, men hur kan jag då använda mig av NFTs helt enkelt? Vad kan vi representera med NFTs? Och i och med att vi pratar ju väldigt mycket, vi har ju fotograferna bakom, svenska tecknare, konstnärer, att vi rör oss ju i en visuell värld. Och då kan vi till exempel använda digital konst, fotografi, musik, illustrationer, film också till och med kan du använda som NFT. Och om vi då samlar ihop det, så finns det all typ av uttryck, konst och någonting som du skapar kan du också applicera och lyfta över i den digitala världen också. Vi drar några kända exempel. Förmodligen så har många lyckats höra talas om apor som går för väldigt mycket pengar. Har vi ett exempel här, Bored Ape Yacht Club, som är en kollektion av 10 000 unika NFTs som då har skapats med hjälp av en dator som har byggt ihop de olika attributen till en bild helt enkelt och skapat någonting unikt. Skapades för ungefär ett år sedan. Man kan likna det vid ett digitalt klubbhus. Så att om jag äger den här apan till exempel, då är jag medlem i ett klubbhus, en community på något sätt. Så det är ett medlemskap också som är kopplat till den här apan. Så det är inte bara apan i sig som är det intressanta för dem som köper det helt enkelt. De har även ett samarbete med Adidas också. Så att om du nu äger en av de här aporna, så kan du få gratis kläder från Adidas. Nu börjar det också bli lite intressant att det är mer än bara konstverket eller det visuella du har, utan man kan koppla ihop många andra saker också med det helt enkelt. Nästa, Eterox. Det är en kollektion på 100 stycken stenar egentligen i olika färg. Skapades 2017. När det skapades så var det enda syftet med det här, varför det fanns, för att du ska kunna köpa och sälja det. Det var det uttryckliga syftet med det. Det kanske inte är så intressant för någon, mer intressant för andra. Men förra året när det var en superstor boom, då var det väldigt många som tyckte att men jag vill vara med från någonting som är från början. Så den här lilla bilden på stenen gick för
1,7 miljoner dollar. Det är helt obscent mycket pengar. Varför? Kanske vi diskuterar senare. Men det handlar ju om ett värde för den som köper det. Av olika anledningar. Och det är unikt för alla en själv. Jag väljer att köpa ett konstverk för att det talar till mig. Jag väljer att köpa någonting annat för att jag har en användning av det helt enkelt. Och det sista av de här exemplen är CryptoPunks. Det är en kollektion av 24 pixel hög och 24 pixel bred. Litet ansikte. Det är små pixlar bara. Som tillsammans skapade en kollektion på ja, men 10 000 där. Väldigt vanligt med de här profilbildsprojekten. Som någonstans så här boomen som har drivit det som hände förra året egentligen. När NFT blev jättekänt. Vi har ett urdrag här av CryptoPunks. Här har vi liksom många olika exempel av de här profilbilderna egentligen som man använder sig av. Jag kan tänka mig man väljer att köpa den här för att man har bygger sin digitala identitet till exempel. Jag visar att jag är med krypto, jag är liksom med från början och vill representera det som profilbild på Twitter till exempel. Ett annat väldigt intressant verk snarare, är från Beeple, som jag säkert har talat om. Det första NFT-verket som såldes på ett auktionshus på Christie's, 69 miljoner dollar, också väldigt mycket pengar. Men här börjar det också bli väldigt intressant, för här har du en NFT som då representeras av 5000 verk. Här har då konstnären skapat ett verk varje dag i flera år och tillsammans tagit de 5000 första dagarna, satt ihop det till ett enda konstverk eller många konstverk i ett helt enkelt. Så att här börjar man ju utforska den digitala rymden och vad det digitala har möjlighet att skapa jämfört med det fysiska verket som du har här i verkligheten till exempel. Vi har en annat exempel, fortfarande Beeple. Han är ju väldigt aktiv och också väldigt känd. Men det här konstverket skapade han som en kommentar till miljöpåverkan. NFTs, krypto och så vidare, det påverkar ju också miljön vi har idag. Så det är inte bara guld och gröna skogar, utan vi måste också tänka på vad är effekten utav det. Han valde att då donera alla pengar för det här verket, 6 miljoner dollar, till Open Earth Foundation, vilket är en non-profit för miljön. Så att det gäller att vara kritisk, tänka till och fundera på men vad är det jag köper, vad är det jag gör och hur påverkar jag min samtid och min framtid. Det gäller ju även här. Om vi då går över till musik också, vi lämnar bilden någonstans. Så har vi Deadmau5, en musiker, en DJ som ligger i framkanten. Och han testar gränserna för vad NFTs är och vad det kan vara. För att vi får inte glömma att idag är vi ju väldigt tidigt ute i en ny typ av teknologi. Ja, den har funnits länge, men det är först nu den blir populär. Och nu börjar man titta på användningsområden. Så där till exempel säljer han VIP-biljetter till sina konsert som en NFT. Istället för att använda sig av biljettförsäljningsföretag och andra som köper ihop ja, men, jättemycket biljetter och sen säljer det vidare till exempel. Då går han in och skapar ja, men, en biljett som du kan använda alltså digitalt och spåra till exempel. Även samlarkort och inne i metaverset. Det är ju verkligen ett modord idag. Metavers, vad är det egentligen? Det är inte självklart. Det är väl får väl framtiden titta tillbaka i historieboken vad metaverset är och vad det kommer att vara också. Jag tror i korthet så är det digitala universumet som kan uttryckas på olika sätt. Vi får ju se helt enkelt. Bra, så. Det här var ju spännande. Hur gör jag då? Jag vill ju också testa mig på det här, utforska vad det är. Och jag kommer i all enkelhet ganska kort, ganska enkelt förklara och visa hur man enkelt kan göra för att skapa sin första NFT. Det går ju att gräva ner sig jättelångt i smarta kontrakt och hålla på. Men vi är inte där än, vi skrapar lite på ytan istället. Du behöver en plånbok, en digital plånbok. På samma sätt som du har en
fysisk plånbok idag som du förvarar dina pengar i. Du behöver lite valuta och du behöver också en handelsplattform där du kan köpa och sälja ägandeskapet utav NFT:n då, helt enkelt. Absolut viktigast, du behöver ditt verk. Utan den så finns det ingen anledning att skapa den NFT. Så att den måste vi ha från början, helt enkelt. Om vi då hoppar till plånboken. Man kan jämföra det med en digital plånbok på samma sätt som du har en fysisk plånbok i fickan. Där du har dina kreditkort, kontokort och medlemskort till exempel. Samma sak egentligen på webben. För att hålla det enkelt så har vi xDefi. Det är en plånbok som lever i webbläsaren som vi kommer använda för dagens exempel. Den är enkel att använda, relativt, beror på hur teknisk kunnig man är såklart. Den använder sig av flera olika blockkedjor och så vidare. Sen finns också Metamask. Det är säkert många som känner till Metamask. Men personligen så föredrar jag xDefi. Vi har några enkla bilder här. Du går in och installerar den i webbläsaren. Du skapar en ny plånbok helt enkelt. Här kan man skapa hur många plånböcker man vill. Man kan ha jättemånga om man vill. Eller bara en. Det beror helt på vad du själv vill ha. Skapar ett lösenord som skyddar. För att ingen annan som är vid din dator kan gå in och bråka med din plånbok helt enkelt. Och sen har vi någonting som är väldigt viktigt. Det är säkerhetsfrasen. På engelska seed phrase. Det är alltså 24 ord lång. Som blir en säkerhetsfras som sen då skapar din plånbok. Och man kan väl jämföra det med att det är nyckeln till ditt kassavalv. Så den här vill du inte ge bort till någon annan, utan det här är jätteviktigt att när du skapar en plånbok, då måste du spara den här säkert. Och dela den aldrig någonsin med någon annan. På samma sätt som BankID, du vill inte ge bort ditt BankID till någon annan som kan legitimera sig som dig. Samma sak gäller här. Du vill inte ge bort den helt enkelt. Spara den säkert. Skriv ut den. Använd en lösenordsapp till exempel. Och om det är någon person någonstans ifrån som hör av sig till dig. Hej, jag är support. Jag vill hjälpa dig. Du hade problem med det här såg jag. Så ge mig din säkerhetsfras så ska jag gå in och hjälpa dig lösa det här problemet åt dig. Nej, absolut inte. Det är som att ge bort din egna legitimation till någon annan. Det vill du inte göra. Och det tåls att upprepas. Upprepas många gånger. Dela aldrig någonsin din säkerhetsfas med någon. Någonsin. Kom banka in det. Det är jätteviktigt. Plånboksadressen. Du vill ju kunna, det är digitalt. Så jag kan skicka pengar digitalt till dig. Förhoppningsvis. Eventuellt. Beror på. Eller någon vill skicka pengar till mig. Eller skicka en NFT eller vad som helst. Och den här plånboksadressen är ju ganska avancerad. Det är 64 tecken lång. Men det är då som en adress. Det kallas för en hash. Så man helt enkelt. Ja, det är den publikadressen. Man kan använda en QR-kod och annat. Och det här är lite tekniskt svårt. Men man måste ändå visa vad det är. Och den här är tillgänglig för alla att se. Den är publik helt enkelt. Bra. Nu har vi skapat våran wallet. Valuta. Du behöver ju lite pengar för att handla med eller liksom interagera med blockkedjan på något sätt. Man flyttar över pengar till plånboken. Det finns många olika sätt. Men med xDefi så kan du i plånboken köpa via ditt kreditkort eller ditt vanliga bankkort. Så kan du köpa kryptovaluta rakt in i plånboken då, helt enkelt. I det här fallet, i mitten så har vi Ethereum på Polygon. Så jag köper då här lite kryptovaluta för euro i det här fallet då. Så att det är ganska enkelt att få in pengar också. Handelsplattform. Var kan jag köpa, var kan jag sälja min NFT som jag nu har skapat? OpenSea är absolut störst, absolut mest känd. Så det är den som oftast nämns i media och annat. Det är den som folk känner till. Du har Nifty, Rarible, Binance, SuperRare. Det finns många olika. Även Artly som är med här idag. Vi hoppar vidare. För det här exemplet så kommer vi gå in på Rarible och kolla. Vi hoppar rakt in. Vi dyker in i det. Vi skapar en. Då går vi in på Create helt enkelt.
Det finns ju olika blockkedjor. Så man kan välja att minta sin NFT på olika blockkedjor så att den lever någonstans i ett ekosystem egentligen. Man kan också flytta mellan blockkedjor, men det är lite mer avancerat. Det är ingenting vi täcker idag. För dagens exempel så kommer vi använda Polygon. Ethereum är den mest kända, största plattformen för NFTs just nu. Kommer förmodligen, kanske, eventuellt ändras. Det får vi se. För det har blivit ganska dyrt att använda Ethereum just nu. Det sviktar lite fram och tillbaka. Man kan skapa en upplaga av sitt konstverk, sin bild, sitt fotografi. På samma sätt som att jag gör en upplaga av 20 kopior av mitt fotografi till exempel. Signera dem och ha 1-20. På samma sätt kan du göra med en digitalt. Idag kommer vi enbart göra en singel, en enkel. Här ser man min plånboksadress. Den är lite ihoptryckt, men man ser ändå de sista 3 siffrorna. Att det är min plånbok som jag, eller vilken plånbok som jag ansluter med just nu helt enkelt. Laddar upp en fil. Det kan vara en PNG, GIF, MP4, film, ljud. Max 100 megabyte på den här plattformen. Och det här är min första NFT som jag myntar. Det är den här sliden helt enkelt som vi använder. Det kommer vara min NFT som jag har använt som exempel. Vi använder den, laddar upp den. Ni ser här, min första NFT, not for sale, en utav en. Det kan vara en utav 20 också. Men för det här exemplet så väljer jag bara en enda helt enkelt. Pris. Vi sätter in priset. Jag vill ha ett fixat pris. Jag bestämmer att men den kostar 0,02 Ethereum. Och det är då $4 just nu. Priset skiftar som alla valutor. Inklusive de världskända som dollar, euro och så vidare. De skiftar ju mellan varandra. Samma på krypto. Det är ju lite mer volatilt då. Men i runda slängar 40 svenska kronor. Så att om du vill köpa min första NFT som kanske blir din första NFT. Som kostar den idag 40 kronor. Vi hoppar vidare. Vi vill ju givetvis ha en namnet på den. Relevant. Du har också en beskrivning helt enkelt. Måste förklara vad är det för någonting. Är det ett konstprojekt? Vad, liksom, genom beskrivande information kring vad det är. Och royalties. Här kan du bestämma hur mycket pengar av köpesumman vid varje köp som sker någonsin framöver. Vilken kickback och vilken royalty du som upphovsperson får från varje köp. Det tycker jag är en av de mest intressanta egenskaperna av NFT:erna. Att det liksom, du kan följa försäljningarna och du får en kickback. Annars om jag går och säljer mitt foto på gatan till exempel, då har jag släppt den. Jag vet inte vad som händer med den framöver. Och om den personen som köpte den av mig först säljer den vidare, så har jag absolut ingen aning. Medan här finns det en möjlighet att få kickback kontinuerligt då, helt enkelt. Vi väljer 10% idag. Vi har även avancerade inställningar, så man kan gå in och göra mycket, mycket mer, mycket svårare för sig om man vill. Men det finns ingen anledning för oss att göra det här och nu. Så vi nöjer oss med det. När vi då väljer skaparen kommer lite tekniska saker. Den laddas upp, den mintas på blockkedjan. Alla interaktioner som du gör på blockkedjan kostar en liten transaktionskostnad. Och det är för att motivera tekniken bakom att faktiskt ha en ekonomisk vinning av att erbjuda den här tjänsten. På samma sätt som att du betalar serviceavgift när du tankar din bil eller någonting annat. Att det finns små transaktionsavgifter. Så även här. Vi godkänner den. Vi godkänner även priset helt enkelt. Att det står ju inskrivet vad priset är just nu. Och om man byter pris också, om jag säger, men jag vill höja priset. Då går du in och skriver den nya informationen på blockkedjan också. Men nu handlar det om att bara sätta den första priset just nu då, helt enkelt. Man kan gå in och kolla här lite mer tekniskt vad det är och vad det står, men man ser ganska tydligt en förkortning av det. Tada! Min första NFT. Man kan här väldigt enkelt se en transaction hash heter det, så att här finns det en länk så du själv kan gå in på blockkedjan och titta på
den här transaktionen där den hände. Och även gå tillbaka och titta på den framöver helt enkelt. Det blir lite mer tekniskt och det är inte så intressant just nu. Men en av grundbultarna av blockkedjetekniken är att transaktionerna skrivs in på kedjan och man kan gå in och titta i historiken sen, publikt för alla. Här har vi på Rarible, då ser man min första NFT. Så att det är det här som då eventuella köpare kommer in och ser helt enkelt. Allting som vi precis har gjort. Nu har jag rabblat på väldigt snabbt. Väldigt mycket ord, väldigt konstiga ord för många förmodligen. Så jag kommer ta de mest kända, de vanligaste orden egentligen och lite snabbt bara gå igenom dem. Blockchain, blockkedjan. En ny demokratisk, beror på vem man frågar och hur man ser det. En digital infrastruktur egentligen. NFT, non-fungible token, digitalt ägandeskap. Förmodligen så fångar ni en del av vad det var, av det jag precis har sagt. Wallet, den digitala plånboken. Det är din nyckel in i krypto i den här världen helt enkelt. Seed phrase, säkerhetsfras. 24 ord långt. Delar den aldrig med någon. Det är jätteviktigt. Möjligtvis i det testamentet till dina barn. Det är väl enda anledningen till att du delar med dig av din nyckel till rikedomarna. Eller konsten eller vad som helst. Det är liksom en anledning jag kan tänka mig att du skulle vilja dela den med någon. Gas, det är transaktionskostnaden på blockkedjan. Du betalar den i blockkedjans egna valuta. Det är lite grann, om man jämför med att här i Sverige, om jag köper ett konstverk, då använder jag svenska kronor för att köpa. Åker jag till England så använder jag brittiska pund för att köpa. Och när du är på blockkedjan, då använder du blockkedjans valuta för att handla. Det är helt enkelt vad du är, så använder du den valutan som är tillgänglig just där, helt enkelt. Sex, en centraliserad exchange, en handelsplattform från ett företag som Binance till exempel. Coinbase är också väldigt intressant, eller väldigt känt snarare ska jag säga. Och här har du ett företag som står bakom och på samma sätt som en bank idag, att du har dina pengar, dina krypton hos dem. Och då får du ett lösenord och kan kontakta dem och säga hej, jag behöver återställa mitt lösenord. Så de är en garant och hjälper till att göra det lite lättare. För att det här kan vara ganska tekniskt. DEX, decentraliserad exchange. En handelsplattform på blockkedjan. Så man kan gå ut på blockkedjan och göra de här köpen och säljen och allting direkt på blockkedjan utan någon mellanhand. Och det är ju då Rarible och OpenSea är. De lever direkt på blockkedjan helt enkelt. Metavers, förra årets modeord. Det är den virtuella världen. Så, jag tackar för mig. Och jag hoppas att det gjorde någon lite klokare. Stort tack Erik. Jag vill ha kvar det här bara några minuter och ställa några frågor. Alltså, jag vet inte hur ni känner där hemma, men jag blev nästan sugen på att göra min egen NFT här på grund av din mjuka stämma här som ledde oss igenom hela den här processen som jag alltid uppfattat är så komplicerad och fylld av så många olika steg eftersom det involverar blockkedja och krypto och allt sånt här som de flesta människor skakar av och bara lyssnar på tror jag. Men det är någonting speciellt här och vi är här idag intresserade av NFT och allt vad det innebär. Men i grund och botten, vad är det som är liksom roligt och spännande? Vad fick dig att intressera sig för att vilja göra det här från första början? Det absolut mest spännande är att jag ser att vi är någonstans, det är ny teknik som håller på att formas idag. Mm. Det har funnits i 10 år, ja. Men det är först nu det börjar bli intressant, det börjar bli allmänt tillgängligt. Och det är väldigt mycket innovation i blockkedjan och krypto. Jag är i grunden väldigt visuell utav mig, samtidigt som jag är teknikintresserad. Och här, blockkedja och NFT är ju någonstans fusionen utav allting tillsammans, vilket jag tycker är jättespännande. Och jag tror absolut vi har bara börjat titta på det här och jag tror att det kommer hända jättemycket inom 1 år, 2 år, 5 år. Att vi har bara börjat titta på vad det här är för någonting. Tror du att det är möjligt en generationsfråga? Kommer en framtida generation tycka att det är helt självklart med det här? Ja, det tror jag absolut. Jag tror att det är inte vi som kommer
leva med det här. Vi kommer titta lite på det, vi som är i vår ålder. Men jag tror att det är nästa generation, våra barn som är inne i den digitala världen, de lever digitalt redan nu. För dem så är det logiskt att jag har inte en väska, en Prada-väska fysiskt som jag använder, utan jag använder min Prada-väska digitalt istället. För det är där jag umgås med mina kompisar, mina vänner. Och det är där jag visar vem jag är och skapar en identitet. Du jobbar ju också med Svenska Fotografers Förbund. Och det känns som att internet har varit en slags liksom anarkistisk plats där inte NFT utan bilder och videos och texter och sånt har piratkopierats fritt. Och det skapas väldigt mycket lagförslag nu om till exempel att reglera eller att på något sätt kompensera bildskapare och fotografer. Hur kan det här, om det nu kan regleras, hur kan staten, hur kan det offentliga på något sätt gå in i ett samarbete med den här otroligt decentraliserade plattformarna som de är? Det är en jättebra och väldigt relevant fråga. För redan för 20 år sedan när internet kom och när du kunde visa bilder digitalt, så kunde folk högerklicka, spara ner. Titta, jag har en bild, jag äger den här bilden nu. Så att som fotograf har du egentligen de senaste 20-15 åren blivit rånad av dina bilder. Och det är någonting som vi behövt acceptera, tyvärr. Men nu så börjar en infrastruktur där man kan koppla ägandet utav det in i verket också, vilket gör det väldigt spännande. Och jag tror att blockkedjetekniken i sig är så pass ny så att regeringen och världens regeringar leker lite katt och råtta. De håller på, kommer in i regleringen och kollar vad det är och vad det ska finnas för lagar och så vidare. För att det är väldigt laglöst just nu. Så det är också ganska farligt. Men jag tror att om 10 år eller om en stund så kommer vi hitta något mellangrund från det som är decentraliserat till det som är centraliserat. Att vi hittar någon mellangrund där man samsas med det juridiska, dagens värld med framtidens digitala. Att vi hittar någon så här mellangrund då. Så det är på gång. Kommer. Fortsättning följer. En sista egentligen fråga. Vi har grundaren av Artly som ett digitalt galleri här idag. Men har du något tips på ett galleri eller någon plattform där man kan se NFTs, en bland mix av dem? Kanske inte bara köpa dem, kanske bara titta på dem. Och titta på dem? Ja, OpenSea är ju den absolut största. Jag skulle rekommendera Nifty. Definitivt kolla in Artly också. Det beror helt på vad du själv är intresserad av. Vill du kolla på graffiti eller vill du kolla på fotografier? Vill du kolla på konst? Det finns ju väldigt många olika plattformar. På samma sätt som du idag går till olika gallerier eller varuhus för att hitta olika saker som du köper. Här behöver man kolla igenom vad det finns för olika, men kolla på de absolut största och leta reda därifrån skulle jag säga. Det tycker jag alla ska göra. Tack så jättemycket Erik Asp. Tack så jättemycket för den här introduktionen. Vi ska fortsätta till nästa punkt. Här alldeles strax. Välkomna Katarina Renman Claesson. Och Katarina är till vardags bland annat förbundsjurist på Konstnärernas Riksorganisation. Och du ska prata lite grann mer om det som jag tycker är väldigt spännande, nämligen konsten, juridiken och NFT och relationerna däremellan och lite grann vad ett smart contract är som jag också vill lära mig. Så varsågod Katarina. Tack så mycket. Ska du inte ha dina 20 här Erik? Va? Dina fungible. Nu ska vi se, jag ska byta till min presentation så då hoppas jag det går. Där. Är det på? Ja, jag är jurist på Konstnärernas Riksorganisation och ni kommer sen lite senare idag träffa Thomas Riesler som är jurist på Fotografernas Förbund. Ja, förlåt. Lite snyggare sådär. Det var Gaska som hjälper till att filma. Jo, vi har intresserat oss för det här med NFT därför att det dyker ju upp den här typen av fenomen med jämna mellanrum. Jag är så pass senior så att jag har haft föredrag om Napster 1997. Alltså fildelningssajter och vad är fildelning. Och det här med digitala kopior och ladda upp och ladda ner. Och det första som händer, det är ju att det dyker upp en massa begrepp.
För det kommer från en teknisk utveckling. Och det blir nya begrepp. Det blir kryptovaluta, kryptoplånbok, bitcoin, NFT. Så det som man som jurist måste göra, det är att man måste vara ganska hård med begreppen. Man måste liksom försöka se igenom. Vad är en NFT? Vad är en kryptoplattform? Det här med att minta eller tillverka en NFT, vad är det egentligen? Och sen så landar man ju såklart i de regelverk som omger till exempel bilder då, som man använder i en NFT. Lite grann hur man ska få ordning på juridiken kring det här. Ja, smart contract. Så ganska hårdhänt så skär man faktiskt igenom den terminologi som används för att hitta fram till vad är det egentligen som händer. Är det någon som tillverkar någonting och sen ska sälja det på en marknad? Jag kommer tillbaka till det. Precis, Erik har gjort en föredömlig genomgång här så jag kommer inte att göra det. Men det man ska veta är att när man intresserar sig för ett nytt fenomen så måste man fundera på vem är det jag lyssnar på. Är det en tekniker, är det en jurist, är det en fotograf, är det någon som är intresserad? Därför att man kommer att berätta om det på lite olika sätt. Men liksom många andra så blir det såklart ett allmän intresse när det är riktigt, riktigt stora pengar kanske man ska säga. Så i mars förra året när det konstverk som säkert alla känner till, det är det som är nedre delen av den här bilden. Det heter The First 5000 Days eller någonting sånt, såldes av Beeple eller Mike Winkelmann för 690 miljoner kronor. Så har jag svårt att tänka mig att det inte var någon media som inte skrev någon liten rad om det. För det var ju för det första kanske att man inte riktigt visste vad det var man sålde. Och det såldes ju då på en Sotheby's. Så att det var ju ändå på en marknadsplats, i det fallet då en fysisk marknadsplats som är känd för att sälja kvalitativ konst. Men den stora frågan om man kommer från konstvärlden är ju om var det verkligen konst man sålde? Eller vad var det som såldes på den här auktionen? Jag kan komma tillbaka till det faktiskt. För att då får man ju börja och titta på vad är en NFT? Och jag förstår knappt själv när jag ska förklara vad det är för någonting. Så faktum är, eftersom man jobbar mycket med texter när man är jurist, så tyckte jag att den här bilden på den här meta-informationen, metadatan, det sa mig mer. Och det visade jag också på din presentation, Erik. Men alltså man fyller helt enkelt i en registrering. Och här är image, vilken bild lägger du in? Ska du ha royalty? Här står det copyright transfer, false. Det är intressant. Och sen adressen på den här NFT. Så det som det rent juridiskt är, det är den här unika registreringen i ett register som då kallas blockchain i de här sammanhangen. Men man har till börja med ett ägarbevis. Jag äger den här unika registreringen. Och till skillnad då från fungibla, alltså utbytbara registreringar, så innehåller den här unik metadata. Det finns ingen som är precis likadan. Och det är det som man någonstans säljer. Det unika registrering på den här blockkedjan. Sen kan den vara knuten till, som den första raden här. Det står en image och sen så står det en adress. Den här NFT:n kan vara knuten till ett konstverk eller ett fotografi eller en tweet eller en apa eller vad som helst. Någonting i digitalt format får man med den här registreringen. Och det är det som intresserar mig. Hur går det till den här kopplingen mellan den här registreringen och någonting som då existerar i digital form? Det där det kan bli problem. Men jag vill också lägga till innan vi kör vidare att det är ett helt nytt område. Som ni vet, valutan har sjunkit, priserna har gått upp runt om oss av olika skäl.
Och det är lite grann samma sak med NFT, att luften har lite grann gått ur. Så att man ska veta när man liksom ger sig in i den här verkligheten, eller icke-verklighet. Man ska veta att det här är en otroligt volatil, alltså en rörlig marknad. Det kan hända vad som helst. Men det finns en hel del som är bra. Det är ju en ny marknad, det är nya sätt att nå nya kunder, om man tänker på att man vill utveckla sig kanske, hitta. Det som juridiskt sett utkristalliserar sig som de två viktiga faserna, det är först, vad är det som gäller i samband med att du tillverkar din NFT? Vad är det för villkor du signar på när du går in på en plattform, när du startar en plånbok? Vad är det för provision du ska betala i samband med försäljning? Det är väldigt viktigt att ta reda på det, därför att man signar upp på att jag går med på det här. Och om jag öppnar en plånbok här, om jag säljer mina tillgångar, i det här fallet då NFT:er, ja, men då måste jag följa det som de här villkoren säger. Och man kan jämföra med vilken annan plattform som helst. Blocket, Facebook, YouTube. När man väl har signat på, då ska man följa de här villkoren. Och det har visat sig när man granskar plattformar att det kan vara väldigt olika vad det är man får betala för. Och också om man kan förflytta då sin valuta och sin tillgång till andra plattformar. Så det är ett viktigt steg att innan man ens sätter igång, ta reda på vad du kliver in i för värld. Ta reda på hur den här marknadsplatsen ser ut. Den här kryptoplattformen. Sen det andra steget är ju då själva försäljningen. I det här fallet, om du ska sälja en NFT som är knuten till ett konstverk eller en bild eller en illustration. Har du alla rättigheter du behöver för att sälja det här konstverket, den här bilden av det här konstverket? Det är inte alltid man tänker på att det är liksom, här kliver själva upphovsrätten in som ett regelverk som styr över vad man får göra med digitalt material. Så jag går tillbaka lite grann och tittar på det här med plattform, och då landar jag också på OpenSea. Vilket är det man hittar om man googlar. Men vi har tagit fram en checklista, och även Erik nämnde att det finns ju såklart fler. Så är man intresserad, så gör en undersök. Var hittar jag den miljön som passar mig bäst? Vad finns det för kostnader när man tillverkar en NFT? Hur kan man utforma de här smarta kontrakten, alltså det här registret som man fyller i? Hur ser det ut vid försäljning? Det som kan vara intressant om man är upphovsperson själv, det är ju om man skulle upptäcka en olaglig NFT. Säg att någon har laddat upp en NFT som är knuten till ens egna material. Ja, hur går det till då? Kan man få bort det från plattformen? Har du någon tjänst där man kan kontakta och säga, ja, men jag ser att det är någon som har gjort en olaglig kopia av mitt material? Det kan också vara viktigt att lite grann se vad det är för kvalitet på den tjänst som man får. Hur pass trovärdigt är det material och den tjänsten i förhållande till dig som upphovsperson. Okej. Okay. Jag klickar mig vidare till själva tillverkningen. Och där tänker jag inte stanna så länge då. För det har vi ju fått en mycket fin genomgång. Men jag tycker den här bilden ändå är ganska enkel och illustrativ. Man fyller i sin information efter det att man har startat den här plånboken. När det väl är klart, ja, då kan man sätta igång och sälja. Så att om man skulle beskriva det juridiskt och strunta i tekniken, så är det inte särskilt komplicerat. Man fyller i information. Vad står det här? Your data is encrypted and secured. Den registreras på den här säkra blockkedjan, och sen så kan man sälja och köpa det. Det som var viktigt i det här fallet då var ju villkoren runt det här, både för plattformen och för själva NFT:n. Om vi går vidare och zoomar in ändå lite mer på NFT:n i sig, ja, då landar man ganska snabbt när man har att göra med
upphovsrättsligt skyddat material. Konst, foto, illustrationer, det kan vara texter, filmer, animationer. Att den som tillverkar en NFT måste säkerställa att man har alla rättigheter som krävs. Dels för att den reproduktion som sker i samband med tillverkningen, då gör man ju digitala kopior av det här verket. Men sen också för den användning som faktiskt kommer att ske av den som köper NFT:n. För köper man en NFT som är knuten till ett konstverk, då vill man ju såklart ha möjlighet att komma åt och titta på det här på sin telefon, kanske på sin dator eller i andra sammanhang. Och det är ett upphovsrättsligt förfogande. Och här tänker jag faktiskt använda mig av det här exemplen. Jag har... Så jag tar dem här igen. Syns de här nu? Mm. Ja, då har jag utrett här innan vi drog igång. Om, för det här är NFT. Det är Andreas. Är den högra? Är den vänstra? Det är vanligt traditionellt. Ah, okej. Men vi säger det här då. Att för att kunna göra en NFT av den här, så krävs då att man har tillstånd från upphovspersonen att ta ett foto, alltså digitalisera den, att lägga in den, registrera in den till i en NFT, och också när man bestämmer vilken typ av användning ska man tillåta den som köper NFT:n. Och sen kan man ju också skriva om man vill att man ska få det fysiska verket till. Så det kan man ju skräddarsy själv. Men det viktiga då, när vi tittar på själva licensbiten, det är ju att man har gett sitt tillstånd att tillverka. Sen frågade jag lite om det här. Vi utredde det här innan. Det här är ju då ett barn som har gjort det. En närstående till den som har köpt tavlan, om jag uttrycker det så. Och där visade det sig att det fanns kanske inte riktigt en licens. Det fanns inte en upphovsrätt med vid det här köpet. Och då, i det fallet, om det hade varit... Nu har det fixat sig. Jag tror att Andreas här såg till att få en licens här under eftermiddagen. Men om man bortser från liksom, det lite kanske skämtsamma i det här, så är det ju så att bara för att man äger ett konstverk, ett fysiskt objekt, eller det kan till och med vara ett digitalt konstverk i någon form, så äger man inte rätt att vare sig tillverka en NFT baserad på det verket, eller skriva in i den här NFT:n olika sätt att använda det. Utan för det behöver man, och det har jag kallat för NFT-licens. Precis som i alla andra sammanhang egentligen, när man vill reproducera konst eller annat material som är skyddat för upphovsrätt, så måste man säkerställa att jag har alla rättigheter jag behöver för det här. Tittar vi på konstmarknaden, om vi går tillbaka till Beeple och det här som såldes för 690 miljoner, och jämför det med alla de här olika communities, apor och CryptoPunks och CryptoKittens och allt vad det heter, så är det lite olika verkligheter. Därför att om vi tittar på Beeple, så var det han själv. Det var upphovspersonen själv som hade tillverkat NFT på sitt eget material. Så där fanns den här kedjan av licenser. Han kunde ju säga okej till att han tillverkade NFT på sina egna verk. När det gäller de här communities, jag vet till exempel Bored Apes Yacht Club. Där var det en grafisk formgivare i botten som tog fram, vad ska man säga, grunddelarna till de här olika aporna. Och hon fick då betalt, som jag uppfattat det, som för ett uppdrag. Men då köpte de loss alla rättigheter till att göra de här aporna. Och då är det det företaget Larva Labs som äger alla rättigheter. Men de har ju en licens då. De har ju köpt loss alla rättigheter. Och när det gäller en upphovsperson som blir inbjuden att delta i tillverkning av en NFT, så har vi på bildorganisationen tagit fram en checklista kring vad ska man tänka på i det här läget. Om du tillverkar det själv, ja, då är det rent mekaniskt, hur gör man en registrering. Om någon annan ska tillverka åt dig, ja, vad är det då du ska tänka på? Ja, det är lite grann vad som står i de här smarta kontrakten och den här registreringen. Eller om vi tar det här exemplet då, att du blir kontaktad och någon annan vill göra NFT
på ditt material och egentligen köpa loss alla rättigheter. Ja, då är det verkligen viktigt att man tittar på vad är det som händer, vad får jag betalt för och vad kommer de göra framöver. En liten hopp vidare då, för jag har använt ett begrepp, smarta kontrakt, och det dyker upp i lite olika sammanhang. Det är egentligen man har kodat in ett antal villkor i en datorkod, man får uttrycka det enkelt. Som gör att när någonting inträffar i systemet, till exempel en försäljning av NFT:n, ja, då triggas det här en reaktion i plånboken eller på plattformen kanske, om man ska uttrycka det bättre då. Och om det då är reglerat eller inskrivet i det här smarta kontraktet, i den här koden, att vid varje försäljning så ska försäljningsintäkten fördelas ut på olika plånböcker. Det kanske fördelas ut på den som äger just då NFT:n, och en viss del kan gå tillbaka till den som tillverkade NFT:n. Men det är egentligen inte ett kontrakt i juridisk mening. För ett kontrakt kan bara träffas två eller tre parter åt gången. I det här fallet så har man ju styrt upp och sagt att varje gång det här inträffar, varje gång en försäljning sker, ja, då ska försäljningsintäkten fördelas på det här sättet. Så det kan vara bra att veta att det används som ett juridiskt begrepp, men det är egentligen en programvara. Sen är det från början så att man har kodat in ett antal villkor. Så på det sättet kan man säga att det börjar med att vara någon form av kontrakt, men sen blir det ett krav för att man ska få köpa det konstverket. Och i de här smarta kontrakten, det är där man då brukar skriva in det här med royalty. Som vi från bildorganisationen tycker är en bra sak med det här med NFT. Att man faktiskt kommer åt lite grann av den värdeökning som sker på konstmarknaden. I och med att man vid varje försäljning får en liten del av försäljningsintäkten. Sen är det fortfarande under utveckling. Och jag vet att det finns konstnärer som inte vill vara involverade, inte vill ha en kryptoplånbok. De vill överhuvudtaget inte ha med det här att göra, men de är ändå intresserade av att ha NFT knutna till sin konst. Ja, då får man hitta en annan lösning med någon som kan tänka sig att ta fram NFT:er och hitta en reglering kring hur gör vi då om vi har den här eviga royaltyn i de här smarta kontraktet. Hur gör vi då? Hur fördelar vi det? Om det inte går direkt till konstnären då, eller upphovspersonen. Ja. Den checklistan som vi har tagit fram och som jag kommer att prata lite mer om sen efter panelsamtalet, den lyfter fram egentligen tre punkter som ni behöver ta med er. Och det är också det jag ville lyfta med den här juridiska genomgången. Det är att vilken plattform är relevant och bra? Hur ser villkoren ut? Klicka igenom lite grann och titta på de olika kostnaderna. För det är en viktig del innan man sätter igång. Det kommer att sätta ramarna för hur du kan använda din NFT och vilka kostnader som kommer att triggas. Fundera på vem som ska tillverka NFT:n. Och vad ska du göra det? Ska någon annan göra det? Eller ska du sälja den helt och hållet? För det kommer också avgöra var den här tar vägen någonstans. Och vad som händer med de här eviga royalties. Sen när det gäller då själva NFT:n, ja, om det inte är ditt eget verk, då måste du säkerställa att har jag alla upphovsrättslicenser som jag behöver. Om du jobbar med ett varumärke, ja, då behöver du varumärkeslicenser. Så det här gäller för alla typer av immaterialrätter. Är ni flera som har varit kanske skapat någonting tillsammans, ja, då måste ni diskutera. Är ni alla okej med att man tar fram en NFT? Och det kanske man ska göra innan då, innan man helt enkelt sätter igång och skapar tillsammans. För om en säger nej, då blir det ingenting. Och sen det här med de här smarta kontrakten. Vad står det egentligen där, om jag får uttrycka mig enkelt? Vem ska ha vad? Ska det finnas några förmåner för den som köper det här NFT:n? Var med och var lite aktiv och nyfiken på vad man skriver in i den här tekniskt kodade
kontraktet eller villkoren. Ja, vi kommer att ha ett litet kort samtal senare kring det här. Men jag tror att jag nöjer mig så länge med det. Stort tack, Katarina. Jag känner att varje gång du pratar om konst och juridik så tycker jag att saker och ting klargörs. Vi pratade om det här och dagen, att konstnärer väldigt ofta kanske tror att de inte har ett kontrakt eller avtal, medan i själva verket det kanske sker muntligt eller via en massa andra kanaler som till slut bildar ett kontrakt. Och en sak som jag tänkte på i förhållande till NFT och krypto, nu är väldigt mycket idéer om vem som äger bilden eller delar av kanske bilden eller det som NFT:erna är uppbyggda av. Det kan ju även vara musik och olika saker som ingår. Men vad händer om man råkar köpa NFT som har problematisk upphovsrätt? Finns det någon praxis? Hur ska man tänka där? Jättebra fråga, för det var först kom ju den här vågen. 690 miljoner, massor med NFT dyker upp på olika plattformar. Vissa plattformar ställer frågan, har du alla licenser du behöver? Precis som andra försäljningsplattformar, helt utanför kryptomarknaden. Andra ställer inte den frågan, utan du gör din NFT och du säljer den. Det som då har hänt är att om du som upphovsperson upptäcker att ja, men titta, här är någon som har gjort en NFT på min Instagram-bild. Då har de flesta länder, de har en reglering som säger att plattformen måste reagera. Om man hör av sig och säger jag har upptäckt att ni ger access, ni säljer, ni marknadsför, ni är delaktiga i en försäljning av, i det här fallet då, en NFT som erbjuder åtkomst till ett verk, alltså utan giltig licens då. Ja, men vad intressant. Så det finns en väg ut, eller, ut ur det där. Men om man till exempel då är osäker på om ens material när man sätter ihop någonting är upphovsrättsskyddat, finns det något enkelt sätt att digitalt kolla upp objekt eller bilder eller fotografier? Ja, bra fråga. Nej, det finns faktiskt inget register, utan då hamnar man i den här som är lite så här, en krånglig del av upphovsrätten, att man ska fundera på, är det här skyddat av upphovsrätt eller inte? Och så börjar man snurra kring om det är originellt eller inte. Och det enklaste, det finns ju en enkel tumregel som jag tror är från slutet av 1800-talet till och med, där den regeln säger att om du är intresserad av att reproducera just den här bilden eller texten eller vad det nu är frågan om, då är det troligtvis så pass originellt att det är skyddat av upphovsrätt. Mm. Sen kan det ju vara, jag menar, om vi säger Mona Lisa till exempel, det är ju inte längre skyddat. Nej. Så att det finns ju ganska mycket material där det helt klart är så att det inte är skyddat av upphovsrätt. Och då är det lättare. För att vara den säkra sidan så. Gå fram till 1800-talet om du jobbar med funnet material. En sista fråga egentligen. Du tar emot väldigt mycket samtal och väldigt specifika fall som rör konstnärer som hamnar i liksom juridiska olika typer av trångmål. Om någon ringer och säger att en konsthall här låt oss säga internationellt vill betala mig i kryptovaluta. Vad skulle du råda den personen? Ja, precis. Vad skulle problemen eller riskerna? Då skulle jag säga, om du fick betalt igår. Eftersom imorgon vet du inte. Okay. Och om du, nej, jag skulle nog säga nej faktiskt. Mm. För att det är ju att förflytta risken till konstnären. Det är ju väldigt riskabel valuta. Just det. Stort tack, Katarina. Jag hoppas alla blivit lite mer liksom varsamma och försiktiga när de sätter ihop på när de köper och säljer och handlar med NFT. Men nu ska vi ta en pytteliten paus, arrangera om här, för vi ska ha en otroligt spännande panel fylld med experter som sitter här runt omkring mig och prata och fördjupa oss ännu mer kring NFT. Så ta en liten paus, fika paus, och så är vi tillbaka om cirka 10 minuter. Då tror jag att vi är tillbaka. Välkomna alla din där hemma och välkomna till panelen. Eminent panel här. Vi ska ta oss an alla möjliga typer av frågor här på ungefär 30-35 minuter, hoppas jag, om NFT. Stort och smått. Och jag ska bara snabbt presentera
Alexander och Alexandra Antonov som sitter längst bort från mig, grundare av Artely som är en slags digital plattform, ett slags art tech-bolag, en digitalt galleri som också säljer NFT numera. Erik som sitter närmast mig som vi har träffat redan då från Svenska Fotografers Förbund och som en kryptoinvesterare. Och sen har vi en kritisk röst om jag får introducera det så. Andreas Lindén, grafisk formgivare och konstnär. Så jag tänkte dra igång direkt med att ställa frågan och alla kan väl svara allt eftersom. Varför ska konstnärer och kreatörer intressera sig för det här fenomenet här och nu? Vi har pratat lite grann om barnsjukdomar, osäkerhetsfaktorer, volatil kryptomarknad. Varför ska man intressera sig för det här? Ska vi börja där borta, kanske med Alexander? Alexandra. Jag tror att det är väldigt viktigt att konstnärer börjar intressera sig för det här. Inte bara konstnärer, utan att alla behöver börja intressera sig för det här. För att vi kommer äga mer och mer digitalt. Och då blir det ju väldigt viktigt att även konstnärerna börjar intressera sig för det. Skulle du säga? Vi har ju jobbat med digitalisering av svenska konstmarknaden i 20 år och sen internet kommit. Där man kan se att digitalisering av konstmarknaden har inneburit fantastiska möjligheter för konstnärer. Helt nytt sätt att visa upp sin konst, sälja sin konst, marknadsföra sig. Det har inneburit enorma förändringar och förbättringar. Och det här är någonting som är en fortsättning på det här. Så det är väldigt viktigt att man liksom är med på det tåget också och inte missar det. För det kommer innebära otroligt mycket. Och det är en helt ny spännande marknad som öppnas upp. Men stort tack. Vi har hört lite från Erik om bland annat har visat väldigt fint hur man gör, hur lätt det kan vara att göra sin egen NFT. Men Andreas, hur ska vi tänka kring det här fenomenet? Jag tror du som väldigt många hör alla de här begreppen som vi har hört tidigare som kopplat till det här. Är det bara guld och gröna skogar och ska vi hoppa på det här? Vad är din ingång till det här? Ja, intressant att jag blivit utsatt till den lite mer kritiska rösten här i panelen. Och den tar jag gärna på mig. Mm. Och jag har ju då idag faktiskt då, myntat mitt första NFT-konstverk. Så även jag har hoppat på det här tåget och är egentligen i grund och botten positiv till teknologi. För konst har alltid pushats framåt utav teknologin. Modern konst börjar när vi uppfinner kameran och då slutar man måla exakt hur det ser ut och så börjar man måla hur ljus kastar sig. Så det har alltid gått ihop. Liksom. Om vad man ska passa sig för och komprimerat då är min grundsyn precis det här att det börjar spekuleras väldigt mycket om de här konsten. Alltså NFT, den lilla kodbit jag köper, kvittot på konstverket är viktigare än konstverket per se. Jag köper apan för att kunna sälja den senare at a profit, inte för att jag gillar apan. Någon där ute köper den för att de gillar apan och det är bra. För när apan förlorar det monetära värdet, ja, men då tycker jag har det fortfarande ett värde för mig. Och det tycker jag man ska tänka lite grann på. Och någonstans är det väl så att den här hypen kommer ju att lägga sig. För det är väl knappast troligt att apan är värd de här 100 000 dollarna kanske. För det bygger på att någon annan där ska ju köpa den och liksom se värdet. Och i och med att det finns 10 000 då, nästan likadana apor, så får man tänka sig att det här är upppumpat. Så att 98% av de här NFT som myntas nu, hittar jag på, kommer ju säkert förlora värdet. Men när det här har lagt sig så kan man tänka sig att nu har det skett ett paradigmskifte inte bara tekniskt utan även konceptuellt. Att nu har vi en idé om att vi kan äga saker, precis som Erik här nämnde tidigare. Det här gör ju redan våra barn. Det finns ju exempel på barn då som inte vill ha sin veckopeng och köpa godis för, utan man vill köpa en ny blå hatt i Roblox som de spelar. Därför när man spelar det här spelet 4 timmar om dagen där jag har mina kompisar, då har ju det redan ett värde. Så de gör ju redan digitalt ägande. Det är lite symptomatiskt att vi boomers slänger med slentrianmässigt. Ska förklara det. Det är ju inte vi utan det är 40-talisterna. Så det här finns redan, så man ska nog embrace den här teknologin. Men också passa sig då lite grann när man går in av det som har sagt innan. Det är väldigt volatilt värdet för det här. Någonstans där. Vad säger du Erik till exempel? Alltså, jag menar, en gammal idé som konstnärer tvingas förstå, framförallt kanske när man både börjar och avslutar en konstutbildning, är att man gör en massa verk, skisser och så vidare. De flesta av dem hamnar i en byrålåda och blir i princip helt värdelösa.
Kommer det vara samma sak med NFT? Kommer det liksom bara finnas en stor mängd, lite som vi hörde, en siffra på 98%? Garanterat. Okej. Okay. Mm. Du har ju konstverk idag. Du har ju en av de största konstsamlingarna sitter i en hangar på ett flygplats. Som, det visas inte för någon, utan det är finansiell spekulation och det liksom sparas och göms undan idag. Många av de väldigt kända konstverken göms ju undan också. Och det är samma sak kommer ju ske igen. Vi uppfinner ingenting nytt. Det är samma hjul som går från 1800-talet. Det är bara en ny form av det. Nu är vi inne i den digitala varianten av samma fenomen någonstans. Om jag får tillägga bara då, eftersom vi äger ju mer och mer digitalt nu med den här tekniken och kommer äga ännu mer, så är det liksom att inte intressera sig för det. Det blir ju lite som att när internet kom, då hade vi ingen hemsida, nu har vi hemsidor. Det blir lite som att inte finnas, om man inte har en hemsida idag, då har man inget fönster att nå ut med. Och det blir lite samma sak där, att om man inte intresserar sig för NFT och inte finns i den sfären, då finns man inte där allting kommer pågå, där vi kommer äga allting i framtiden. Det var ju väldigt många unga som hoppade in på Facebook och Instagram och hade ett nytt område istället för en egen hemsida. Så hade man en social profil på en plattform. Jag tror samma sak kommer att ske här, att man hoppar på det och det blir någonting som alla använder. Det blir naturligt också. Mm. Och jag tror även att NFT är tekniken bakom, att om 10 år kommer alla på något sätt äga en NFT, men man kommer inte förstå det. Det kommer bara ligga i bakgrunden, tekniken under också. Tillsammans med att vi har representationen av det visuella, konsten och sånt också. Mm. Jag tänkte bara tillägga att kanske dra en gräns, att när man pratar med NFT så tänker de flesta på NFT-apor, det här, och det finns en ganska tydlig gräns att NFT-apor och de där CryptoKitties, det är egentligen samlarbilder, och där är ju helt andra typer av affärsmekanismer som fungerar. NFT, konst är ju någonting annat, och NFT-apor kommer att bli lika värdelösa i princip som ishockeykort eller Pokémon-kort som det fanns en hype och det försvinner. Men konsten kommer ju ha samma värdeutveckling som vanlig konst också. Och jag brukar säga att när Beeples verk för 69 miljoner, där, jag tycker att han har köpt en Mona Lisa för bara 69 miljoner. Det är så det, man kan se det också, att det här verket är liksom ikoniskt och alla kommer liksom prata om det senare, så att han har köpt en Mona Lisa bara för 69 miljoner. Så det var ett bra pris. Så kan man också vända på det. Ett bra pris hörde vi här. En sak som jag känner är lite svår i diskussionerna kring NFT och att det går allt ifrån liksom samlarbilder, NBA-ligan säljer liksom hoppskott och dunkar som NFT som man kan köpa, till konstverk som säljs på Sotheby's och Christie's. Var någonstans, vem och var sker egentligen den här kvalitetskontrollen? Alltså, var finns liksom konstkritiken utifrån de här verken? Var finns eventuella institutioner eller gallerier som så att säga tittar på det här som något annat än en investering? Eller är vi fast fortfarande där, är min fråga. Är det här bara en investering? Alla som vill tjäna pengar hoppar på det här. Just nu är det väldigt mycket investering. Vi hade förra året varit en väldigt stor boom av att alla vill hålla på och testa det här. Jag tror att det vi håller på och bygger, gallerier kommer in som har kontakt med konstnärerna och agerar någon typ av mellanhand och någon typ av garant att det här är rätt NFT, det är kopplat till rätt konstnär och det har en autenticitet, ett extra lager som är utanför blockkedjan också. Tillsammans med att det är ju vilda västern någonstans också på blockkedjan. Så det är en regnbågsspektra av vad det är och vad det kan vara. Och vi är, tror jag, väldigt tidigt ute fortfarande. Och vi förstår inte vad det kommer bli och vad det kommer vara om 3 till 5 år heller. Men jag tycker att det är intressant när det kommer till kvalitetssäkring. För frågan är, med vilken institution kvalitetssäkrar det här? Jag menar, det här är ju hela idén med NFT, att vi gemensamt är institutionen då som kvalitetssäkrar det här. Om någon köper Beeple för den här summan, då är den ju värd det, för någon har ju köpt det. Det är ju, jag menar, det är så en marknad fungerar. Man kan dra analogin till Spotify till exempel, som demokratiserade musik. För att nu kan jag ganska enkelt snickra ihop en egen låt
lägga ut den på Spotify. Sen är det upp till mig då och inte ett skivbolag att marknadsföra den. Och då är ju kvaliteten någonstans hur många views får jag. Eller hur många lyssningar får jag på det här. Och då engagerar man sig i TikTok till exempel då. Som är liksom en musikplattform som bygger på musik och dans. Så finns det ju exempel på där unga människor gör en egen låt. Bjuder in andra att lägga rhymes, lägga på egna beats på den här låten. Och sen tar sig vidare till Spotify. Och där blir ju vi den gemensamma institutionen som kvalitetssäkert. Därför att vi väljer att lyssna på den här på något sätt. Så jag tänker att vi kanske inte behöver gallerier på det sättet. Jag tycker också det är en av styrkorna just med NFT, att det liksom blir en fri marknad helt plötsligt och demokratisering. Och naturligtvis så att det kommer ju produceras mer låg kvalitet, men även fler människor får möjligheten att producera vad de vill. För allting kanske inte måste vara kvalitativt om du har ett värde för dig exempelvis. Men jag tror också att det är faktiskt så att det finns inte helt enkelt så mycket konst där ute just nu. Vi har liksom inte kommit dit än. Det är inte jättemånga konstnärer som finns. Det är de få som finns, det är ju så få. Så man kan i princip säga att det är inga alls. Men jag tror att vi kommer kurera i den virtuella världen precis på samma sätt som vi gör i den fysiska världen. Och allt det kommer ju komma dit. Det är bara att vi har inte kommit dit än. Men annars kommer det... Man vill ju som både köpare och konstälskare. Det är svårt att om det bara finns hur mycket som helst av allting, att då hitta, och det blir för mycket. Man behöver nog ändå ha, och det ser vi att det börjar komma nischade plattformar också. Foundation är ju en sån till exempel, så att det kommer komma, tror jag. Just det. Jag såg precis att Instagram testar och koppla NFT till sig i USA och kanske några andra platser. Behövs det ett socialt medium för att liksom göra det här populärt, för att nå ut till väldigt mycket människor, eller ska vi återigen låta de traditionella institutionerna, museerna, gallerierna, konstkritikerna, vad tänker ni? Vad ser ni framför er? Nej, men man kan säga att makten har skiftat till konstnärerna. Precis som Andreas beskriver här, är ju liksom att konstnärerna har ju tagit över den rollen själva och bygger via sociala medier, via sina egna kanaler, sin fanbase, sina kundkretsar och folk som tycker om deras konst. Och det är det nya sättet att vara konstnär på. Man når själv. Vi märker ju också att många konstnärer har ju byggt upp sådana följeskaror. De är ju mycket större och starkare som egna varumärken jämfört med gallerier eller andra som representerar dem. Så ibland blir det väldigt omvänt när man har en utställning och man drar själv liksom dit all publik, för att galleriet hänger inte med i tiden. Så det har förändrats väldigt mycket och det kommer förändras ännu mer. Och just NFT och den nya teknologin ger ännu mer makt åt kreatörerna att liksom äga det de skapar och också kunna ta del av de framtida intäkterna som deras skapelse innebär. Så det är en helt otrolig framsteg för kreatörerna, den nya tekniken. Det är några saker som har hänt senaste veckan ändå som jag vill plocka upp här. Alltså, globalt pratar man om typ av kryptokrasch. De stora kryptovalutorna har liksom inte kraschat, men värdet har sänkts ganska rejält. Och jag såg en tweet från Riksbanken häromdagen där de beskrev både Ethereum, Ether och Bitcoin. Jag försökte argumentera då för att det här var inte valutor, utan det var någon slags liksom, det hade värden, men det var inga valutor eftersom det inte gick att betala i så många butiker. Man kan inte göra så mycket med dem och de är väldigt volatila, så då får man pengar idag så vet man inte exakt hur mycket det är värt och så. Och väldigt mycket sådana här försök att på något sätt stabilisera kryptovalutor genom att koppla det till dollar och så vidare. Och många saker har ju liksom gått ganska illa. Så vad innebär den här otroligt oreglerade, på något sätt ändå gemensamma kraften för att försöka liksom bygga det här värdet? Vad tänker ni? hur kan ni lugna någon som ändå vill liksom skapa det här och som vill sälja någonting, som vill få betalt i de här kryptovalutorna? Hur ser ni framför er att det här säkras? Jag tänker att det man ser hända, liksom, det ser man liksom i den fysiska världen också på en massa olika sätt, med bostadskrascher och finanskrasch och så vidare. Så det är ingenting unikt för just krypto, utan det ser vi även i den fysiska världen, om man säger så. Och det är väldigt viktigt att komma ihåg faktiskt, att det är inte unikt bara för krypto. Krypto existerar ju inte i ett vakuum.
Vi har ju ett krig, det påverkar finansiella marknaderna som också påverkar krypto som är en del av den nya finansiella marknaden, kan man argumentera om man vill. Så att det boomen vi hade förra året sker ju från att det, alltså på grund av vad händer i omvärlden. Och det är också kopplat här. Det finns ju så kallade stablecoins som man kan använda också. En av dem kraschade nu också som var meningen att hålla en dollar är en dollar. Det gick åt helvete, rent ut sagt. Så det är ju fortfarande ny teknik och det är ju riskfyllt och väldigt volatilt. Och det är väldigt viktigt att ha med att vara försiktig när du rör dig inom krypto, när du rör dig inom NFT och så vidare. Allting är så nytt, vi vet inte riktigt. Det är svårt att greppa allting också. Så var försiktig, och med det sagt, vi har ju också Riksbanken och andra banker, riksbanker runt om i världen tittar själva på en digital valuta med hjälp av blockkedjeteknik också. Så jag tror vi kommer mötas någonstans i mitten, att den e-kronan vi har idag kommer se annorlunda ut framöver också. Ja, men det här är ju intressant, för att som valuta, när Riksbanken säger att det här är inte valutaverkande att handla med, så är det sant, och framförallt den är så volatil. Poängen med valuta är ju att den ska vara ganska tråkig. När jag ska gå och köpa paket mjölk så ska den helt plötsligt inte kosta 100 kronor för de 10 jag trodde när jag plockade den från hyllan. Och precis som du säger, Erik, så att vara lite försiktig. Man ska nog som konstnär, bildskapare, in och testa det, men kanske inte lägga alla ägg i samma korg. Men det kommer ju med allting, som även med liksom alla investerare vet det här. Riskkapitalister investerar i 100 bolag, så hoppas man att det 100 kommer betala tillbaka sig. Så det är ju liksom sant för allting. Men jag tycker också att det här är, man pratar ju mycket om decentralisering som en toppen grej, och att den här valutan är decentraliserad. Och det här uppfattar jag då i baksidan, för att Riksbanken har ju då svenska staten som nation som garant för att den här pengen är värd det här. Liksom, att du ska alltid kunna handla, åtminstone i vårt rikes gränser. För jag menar, den är ju volatil därför att folk spekulerar i den för att kunna tjäna pengar. För sen ska de ha ut de här pengarna i dollar eller kronor, eller kanske e-krona då i framtiden, för att kunna använda dem och köpa mjölk. Liksom. Men så länge jag kan spekulera så kommer ju folk vilja gå in och använda. Så man kanske ska se det liksom som en, jag vet inte, spekulationsvaluta mer än kanske som en valuta. Men återigen, försvaret här är ju att men det är ny teknologi, det är nytt. För er som har läst Utvandrarna så hände ju det här på 1800-talet. När guldet blev till sand så byter ju Arvid sina guldpengar till liksom papperslappar i en bank som man får tillbaka. Får en stryk av storebrorsan när han slabbar bort guld och går och dränker sig i sjön. Liksom. Så menar, det fenomenet är heller ingenting nytt. Men sen så centraliserade man ju dollarn, och så har vi ju det då. När du pratar om stablecoin så är det ju dollarn då som är en garant för att det här har någon sorts värde. Så man kanske inte ska se det som en valuta idag, men det är mycket möjligt att man kan göra det i framtiden. För vad säger nu när vi globaliserar att valutorna, menar, vi är så globala med internet och grejer, vi börjar prata om landsgränser, att det liksom är så här, att det inte kommer att bli en valuta. Nej, men ju fler människor som går över till krypto, desto kommer liksom stabiliseringsmekanismerna komma in själv automatiskt, och ju mer man börjar liksom använda och handla kan koppla till liksom varor, så att när man kommer köpa mjölk med sina bitcoins, då kommer man det liksom kopplas värde till, liksom, till mjölk och till vanliga produkter. Så att det här, ju fler som kommer komma in, desto stabilare blir det. Men absolut, det är en jätteutmaning, speciellt vi som jobbar med att liksom sälja NFT-konst. Det är jätteutmanande att man kanske har en prisbild som man, det här ska det kosta, och sen typ en månad senare så är det liksom, faller valutan med 25%, och så ska man justera då. Så att den, ja, just nu är det lite utmanande liksom att pricka rätt och hänga med, så att någonting som man måste ta beaktning. Jag tänker också att man skulle kunna dela lite grann på diskussionen om den här digitala valutan och NFT och digital konst. Om man delar på det så skulle man kanske kunna försöka in och dabbla lite grann med det här digital konst. För digitalt ägande, oavsett liksom hur volatil valutan är idag, det ser nog en ljus framtid. Det här gör ju våra barn redan när de köper skins in i sina spel. Det är för att det är viktigt för dem, för det har ett värde att visa upp. Erik pratade om min digitala identitet. Så nu snart när vi pratar om metaverse, när vi ska in där, så blir ju den viktigare och viktigare att bygga upp. Vi konsumerar ju redan oss själva till identitet när vi har släppt religion och föreningsliv. Så i modern marknadsföringsteknologi eller doktrin så identifierar vi oss med vår konsumtion. Så digitalt ägande kommer att bli viktigt. Just det.
Det kanske räcker med, Twitter har väl någon funktion där man kan visa upp en NFT i sin profilbild på något sätt. Och det kanske räcker med sådana saker för oss vuxna som inte behöver skins till spelen. Men jag kanske skulle ha lite, om det är möjligt, från Alexander, lite konkreta siffror. Så alltså, att sälja fysisk konst jämfört med en NFT-konst, liksom, vad logistiskt, vinstmässigt, kan ni säga någonting om skillnaderna? Nej, men det här är ju så nytt så vi är ju själva pionjärer här och släppte vår Sveriges första kollektion i mars. Men marknaden finns ju inte egentligen. Det är ju, och vi är ju själva lite positivt överraskade att vi kunde sälja en tredjedel av kollektionen efter en vecka. Så intresset finns. De som på något sätt tycker om och förstår det här ser ju värdet att liksom köpa NFT-konst. Så ja, hittills har det gått bra. Men vi ser ju fortfarande att marknaden är ju fortfarande otroligt liten. Det är, och det är den första kollektionen som vi släppte i, har vi ju skannat in riktigt bra konst och gjort det till NFT-er. Så det är ganska relativt enkel kollektion, men lätt att ta till sig. Och vi vill att det ska vara en brygga för de som kommer från konstvärlden. Det ska vara lätt att ta till, förstå var man är på väg och vad som sker och så. Men just med NFT-konst, det vi ser, det som är, liksom, är mer populärt och intressant, är ju liksom när man, konstverket har en, liksom, är rörlig, det finns en berättelse. Så där ser vi att vi kommer behöva jobba väldigt mycket med att liksom utveckla de kommande kollektionerna, göra dem mer 3D rörliga och liksom i samarbete med våra konstnärer. Så det är nästa utmaning då, att hjälpa våra konstnärer att liksom börja skapa digital konst. Det här tycker jag är svar på varför man ska ge sig in i digital och NFT-konst som konstnär, för det ger möjlighet till nya uttryck. Mm. Det är ju när, ursäkta, när någonstans, Picasso är ju liksom, med sin kubism så är han ju känd för att han kastar av oss oket att ta en 3D-värld och representera på en 2D-canvas. Helt plötsligt kan man måla fler perspektiv. Och i någon mån så kanske nu den här metaverse är något helt annat. När du har ljud, animation, bild, du kan röra dig i en helt ny värld. Så om det är någonting som man ska intressera sig för så tycker jag att det här är en helt ny canvas. De har helt nya möjligheter att in och göra det. Och jag tycker det är en väldigt bra grej också som ni gör, att det första NFT-kollektionen är egentligen att scanna in vanlig canvas, för det förstår jag ett till ett, och tittar man på priserna så är det ungefär en tiondel av det vanliga verket någonstans i en prisklass, och för då har man värderat det så att någon är villig att testa. Men sen så, vi träffades innan, så pratade de om att nu vill vi hjälpa konstnärer tillsammans med andra, hur kan de byta ut sin canvas mot en 3D-värld och sånt där. Det tycker jag är så spännande. Och det är också ett ganska bra insteg. När tvn uppfanns först så kallade man det bildradio. För folk visste redan vad radio var. Och så lade till bild på det. Idag är tv normen. Först köpte du platt-tv. Nu heter det inte platt-tv längre. Nu heter det tjock-tv om den är gammal. Så jag menar, det är ju återigen så är vi ju ett skifte här liksom. Där metaverse kommer att bli någonting. När glasögonen blir så pass billiga och du redan har ett konto i metaverse, för att du har ett Facebook-konto, du var redan där, eller ett Twitter-konto, du finns redan i metaverse, så har vi då manifestationer. Det här tror jag kommer bli jättespännande för konstnärer. Ja, men mediet utvecklas ju, och det är ju så att liksom, vi vet ju att unga generationen, de föredrar ju rörlig bild och video än stillbild till exempel, och det är ju också för att det ger en annan dimension. Och jag tror att den yngre generationerna kommer också titta på konst på ett annat sätt. Man kommer ju vilja kanske uppleva det just i rörlig form och med ljud på, och det finns så mycket mer att berätta. Du brukar berätta. Ja, alltså, vi är ju klassiskt tränade de flesta här, och på något sätt har det varit en stor inre resa att på något sätt ta till sig digital konst och de nya uttrycken. Men om man tänker på, om man resonerar lite så här, ett konstverk är en gestaltning av en konstnärens tanke. Och genom en digital konst så kan man gestalta helt liksom mycket djupare och större tankar på mycket mer intressantare sätt. Så den nya mediet, liksom, digital konst, öppnar upp helt nya möjligheter för konstnärer att uttrycka sig och skapa helt fantastiska verk. Så att det här är någonting, ny arena öppnas för alla. Och sen är det ju också att när mer moderna NFT-konstverk, de är ju levande. Man kan liksom verkligen, en konstnär kan ha en intressant idé, sätta igång idén och så lever verket. Tänker att
nu när man har tavlor hemma, man tittar ju på samma tavla dag in dag ut. Tänk ett verk som på något sätt förändras utifrån olika parametrar. Så varje dag är det ett nytt verk. Det är så otroligt intressant och spännande. Det är så gränslöst. Så att, framtida möjligheter är helt liksom obegränsade. Och nu pratar vi om liksom den fysiska världen. Men de där digitala verken ska ju främst ses sen och betraktas i metaverse, i digitala världar, och där kommer det vara liksom ett naturligt inslag, och det är bara mycket på ett intressant sätt, så det är någonting vi ser fram emot. Och en kommentar till det är ju att digital konst har ju funnits innan NFT var en grej. Jag menar, de här 5 första 1000 dagarna till Beeple, det var ju digital konst redan 5000 dagar sedan, men nu har han kunnat sälja det helt digitalt, så det är ju skiftet. Så digital konst där har ju funnits så länge digitalt har funnits. Det är en kommentar också. Just det. Jag backar tillbaka lite här och spelar lite dum här framför kameran. NFT, om vi ska vara tydliga, är alltså ingen ny teknik för att skapa och göra konst. Utan det är en slags köp och sälj och äganderättsteknologi. Vad är det exakt man köper? Köper man en länk till en plats på internet? Vad är det man får när man köper? Om man ska gräva ner sig rent tekniskt, så ja. Det är en länk till konstverket som lever någon annanstans. Mm. Och uppföljningsfrågan lite grann. Vad är det i den här märkliga nya transaktionstekniken, om vi bara jämför NFT med att köpa och sälja guld och använda guld som valuta istället? Varför skulle konstnärer plötsligt göra nya typer av konstverk om de börjar handla med guld, är min fråga. Bra fråga. Alltså, det är en utveckling av tekniken, och det intressanta här är väl, du gör det enklare att digitalt köpa och sälja och verifiera att det här kommer från konstnären i sig, till exempel. Så att... Förlåt, jag ska lite avbryta dig. Men jag tänker det så här, men abstraktionsnivån här är ju att byta olja på canvas mot guldklimp. Okej. Och om fler då kan få betalt digitalt, så kommer fler konstnärer vilja gå in och utforska vad det här är. Det kanske blir bättre konst i digital space, därför att det finns mer att vinna helt plötsligt. Och jag menar, rent monetärt då, så i SvD så var det ju en kulturartikel i helgen som pratade om en amerikansk fotograf som har haft struggle. För det är svårt att sälja konst, det är svårt att leva på det. Men nu när han myntar med som NFT kan han börja leva på det. På ett sätt liksom. Där köper de inte upphovsrätten, och då ser den här konstnären som, men det är ett sätt för människor att investera i mig som konstnär. Mm. Och det finns ju redan system för det på internet med Patreon, där man betalar då någon dollar till sin favorit YouTuber för att de ska kunna ge mig mer av det jag gör. För att jag betalar ju redan för SVT liksom. Jag fattar ju att de måste få pengar någonstans. Här kan betala till en YouTuber på ett liknande sätt liksom. Men jag tror svaret här är liksom att fler konstnärer kommer att försöka uttrycka sig digitalt och utforska vad det är. När man kan leva på det på något sätt. Så det är en ganska naturlig utveckling där. Alexander, vad säger ni? Vad är den stora fördelen med det här nya betalningssystemet egentligen? Jag menar, det kan vara JPEG, som vi sa, animation, GIF, vad som helst. Vad är skillnaden nu egentligen? Vad är det som öppnar upp sig? Varför skulle man inte kunna swisha över pengar istället för krypto och swisha, eller vad man nu gör? Vad tänker ni? Vad förändras liksom, om vi ska bli filosofiska här? Ja, nej, men NFT, de finns ju på en blockkedja, så de måste ju köpas med kryptovaluta. Mm. Vi kan ju börja där, det är så de köps helt enkelt. Nej, men hela systemet, hela det här monetära systemet är byggt på ett så konkret sätt att fungera 100% i form av att varje gång sen ditt verk säljs vidare så får du automatiskt kickback. Det finns aldrig några fler aktörer. Just de här inbyggda möjligheterna som öppnas upp för royalties är ju det som blir intressanta. Och just den möjligheten att verifiera att man är, ja, det här är det första verket, att man, vem som är skaparen. Och överhuvudtaget att kunna börja äga digitala objekt eller äga saker digitalt, öppna upp. När man kan äga något, då öppnas ekonomi. När en ekonomi öppnas, då sätts alla krafter igång. Då finns det intresse. Då är det möjligt att tjäna pengar och köpa, sälja och äga. Och då är liksom, det är grundbulten i det här som får allting röra sig vidare. Och så. Jag vill även säga globalisering. Jag kan swisha dig, men jag kan inte swisha någon i USA. Mm.
Nej, precis. Och där verkar ju kryptovaluta ha en stor fördel, liksom, att det går ganska snabbt med de typerna av transaktionerna. Det jag tänkte lite grann är som en öppen fråga egentligen, som både en framtidsspaning också lite grann i förhållande till Katarinas idéer om det juridiska och så vidare. Vad ser ni på horisonten, eller skulle ni till och med vilja se för typ av reglering, regelverk, lagstiftning för att förbättra, för att skapa nya möjligheter för NFT? Är det någonting som ni har funderat på? Behöver vi nya strukturer för att det här ska bli? En sak som jag tänkte på direkt när Katarina berättade lite är att det är ju jätteviktigt för konstnärer att kolla upp innan vad man ger sig in på och läser på ordentligt. Det finns jättebra plattformar som är nischade och liksom jobbar med seriösa konstnärer, och det vi har märkt att de flesta plattformar har jättebra juridiska texter, terms and conditions, man klickar upp och där står det att när du köper här så äger du inga rättigheter till det här verket, utan du kan liksom bara använda det i privat bruk och så. Men när NFT:n säljs vidare, då försvinner ju alla de här texterna. Och någonting som vi har tyckt varit väldigt viktigt att, och tips till andra, är ju att man kan faktiskt, när man gör sina NFT, då kan man faktiskt lägga in en copyright-text där som tydligt påvisar att det är du som har skapat det, du äger alla rättigheter och vad som gäller. Och då mintas det, och då följer det för all evighet de, liksom, de rättigheter som du har rätt till. Så det är något man kan kika på och liksom verkligen få in det. För att när texterna som står på sidan, de försvinner, även om de på något sätt är bindande och gäller. Men i långa loppet så kan det lätt dribblas bort. Så det är nog viktigt att man faktiskt tittar på hur andra har gjort och liksom få in sitt namn och sina rättigheter i varje NFT som man gör. Man kan kika på oss hur vi har gjort liksom så här. Det är en ganska kort text, men, och kolla såklart med Katarina så att det ser bra ut också. Det var ett jättebra tips. Jag ska också bara nämna, igår samtalade med Birgit och Bergström, konstnärer som jobbar mycket med klimatfrågan och sånt där, och då första de lyfte var såklart att ja, men så fort det finns någon nollutsläpps NFT så är vi på. Bitcoin mining traditionellt är ju, när man ska verifiera de här transaktionerna så krävs det en massa beräkningar och det verkar kräva mer och mer och mer energi. Vad är på väg att hända där? Finns det något hopp om att ha lite grönare NFTs? Ja. Det korta svaret är ja. Idag Ethereum är den absolut största blockkedjan för NFTs idag, och den kräver väldigt mycket energi, men de aktivt arbetar för att i korthet nästa generation kommer av Ethereum då kommer reducera energikostnaden med 99,5%. Så helt plötsligt så är du nere på samma energikostnad som att sitta och titta på Netflix en timme, eller att göra 3 transaktioner med ditt Visakort i butiken. Det tar ju också en kostnad på miljön. Det finns även idag blockkedjor som Solana till exempel. Det är en ny, inte ny blockkedja, men en annan blockkedja som redan idag har klimatneutraliserat sig. Och du kan köpa och sälja NFTs där också. Så då handlar det också för oss upphovspersoner att titta på, var vill jag vara? Vilken marknad vill jag vara på? Vill jag vara på Ethereum, Solana eller någon annanstans? Vad är viktigt för mig? Men också, var finns min publik som också vill köpa det jag producerar? Så jag tror framtiden är ljus, men vi ska absolut inte blunda för att idag så är det problematiskt med miljön att det påverkar. Jag ville bara lyfta det. Vi ska avsluta med några spaningar kanske. Alltså delvis lite kopplingen till fysiska verk. Alexander, vi pratade om fysiska verk och kanske hur i framtiden det kanske kommer finnas en hybrid när man säljer och köper fysiska verk. Alltid, att man alltid kommer att skapa en NFT till sina fysiska verk. Vill ni prata lite mer om en sån idé? Nej, man kan väl kanske spana på att i framtiden kommer all konst säljas som NFT, både fysiska och digitala. För digitala är det naturligt, men för fysiska finns det olika fördelar att koppla på NFT. Och det blir egentligen som äkthetsbevis som man limmar på baksidan. Så NFT kommer innehålla vem konstnären är, liksom historik och tankar som konstnären haft som skapade verket. Så att man kan koppla NFT till fysiska saker också, såklart, och till fysiska verk. Och det är ju jätteintressant, för att då skapas den här möjligheten igen för konstnären när ett fysiskt konstverk säljs med NFT, att man kan ta del av framtida intäkterna för sina verk.
Fast som nu när man målar ett verk, det säljs kanske vid ett galleri och sen säljs det någon annanstans. Och man är ju helt borta från den här kedjan, fast det är man själv som har skapat verket. Så där öppnas det väldigt nya och intressanta möjligheter för konstnärer att liksom också kunna ta del av den här teknologin, fast för fysiska verk också. Mm. Och det börjar komma lite grann där och här. Och vi funderar också på att koppla på liksom gratis NFT till våra fysiska verk, så att man kan få historiken och 100 år senare så kommer man kunna liksom koppla ihop och läsa alla tankar som konstnären hade kopplat till det fysiska verket. Så det finns många intressanta aspekter med det. Mm. Sen när vi ändå pratar om framtiden och så tycker jag att det är liksom väldigt viktigt att vi också ser till att konsten förs ut i den virtuella världen, när vi mer och mer nu lever där, och framförallt våra barn lever ju där mer och mer. Och kommande generationer kommer ju leva ännu mer. Och då är det ju viktigt att konsten även tar plats där, så att man inte bara ställer sig helt frågande till det, utan tar även med den aspekten i det hela. Man pratar ju redan idag om virtuella klassrum till exempel, virtuell undervisning, att virtuella arbetsmöten när vi kommer sitta med våra avatarer och så. Och vad ska vi då ha på väggarna? Då vill vi ju ha konst där. Och jag vill i alla fall, alltså, oavsett vad man tycker om den här utvecklingen som sker, så sker den ju. Och då vill jag i alla fall att mina barn, om de nu kommer sitta i det här virtuella klassrummet, att de faktiskt också ska stimuleras av konst. Att det ska finnas där. Att de ska få ta del av den på samma sätt som de gör i den fysiska världen. Om de nu befinner sig i den virtuella världen. Det var en ganska bra idé faktiskt, som gör mig rätt hoppfull. En sista sak, eftersom vi ändå sitter i ett seminarium anordnat av 3 konstnärsorganisationer som kämpar ganska hårt för att skaparna ska få rätt till en rimlig lön egentligen. Inte att bli täta, utan en rimlig lön för genererat arbete. Blockkedjan, kryptovalutor är ju liksom notoriskt decentraliserade, styrs på något sätt av någon slags transparent stor global community, men ingen verkar riktigt vara sitta vid liksom den yttersta styrspaken. För att organisera upphovsrättsinnehavares och kreatörers rättigheter, behövs det nya organisationer eller ska de gamla sköta det här? Vad tänker ni? De gamla måste anpassa sig. Okay. Nej, men jag tycker att vi har jobbat mycket med KRO, de är jättefantastiska. Katarina är alltid på liksom nyfiken och så de gör jättebra jobb att verkligen, trots att man är ju så här traditionell bransch, men de är alltid liksom i framfart, bara det kommer något nytt. De undersöker, tar reda på och informerar konstnärerna, och det kommer nog handla väldigt mycket med, man behöver inte liksom ha extra institutioner, men att komma med rätt information till alla kreatörer och hjälpa dem att förstå det som det nya. Så det är väldigt svårt. Vi har ju märkt med våra konstnärer, alla är väldigt nyfikna och intresserade, men de vet inte vad de ska göra, hur de ska tänka. Och som Katarina sa, det vi möttes främst av liksom, just här, ingen orkar liksom sätta sig in i kryptovalutor och säga nej, men vi är jättegärna med på det här, men vi vill inte ha några kryptopengar, vi vill inte ha sånt, vi vill ha vanliga pengar utbetalt som alltid för vanlig konst, och där måste ju vi kunna liksom hjälpa dem att lösa det. Och jag tror att det största vikten av organisationen som finns redan är ju liksom att vägleda och hjälpa och komma med bra och liksom vettig information, precis som de gör. Så det är väl det som liksom behövs, och tröskeln är väldigt hög, det är ganska komplext och det finns många frågor, och konstnärer behöver mycket hjälp. Och en stor utmaning som vi också märkt är ju det där att vi jobbar ju med traditionella konstnärer och de behärskar inte digitala verktyg för att kunna skapa digital konst. Och där ser vi en jättestor utmaning och behov också att vi ska kunna, nu har vi tagit in och ska bygga en NFT-studio där vi har liksom 3D-animatörer som kommer ta deras konstnärliga tankar och ta del av verk och tillsammans med dem skapa och hjälpa dem liksom skapa intressant NFT-konst. Men där är en jättestor utmaning, och det är nog väldigt viktigt att man på något sätt ser hur man löser den här utvecklingen själv, för att annars kommer en stor yrkeskår stå utanför den marknaden om de inte blir vägledda och hjälpta. Så där är jätteviktigt. Och så här. Och vi ser vad internet har gjort de här 20 åren, vilka möjligheter det har skapat. Och det här är något nytt som kommer ge ännu fler möjligheter. Så det är väldigt viktigt att man är nyfiken och försöker lära sig och komma in i det här på, och liksom ta till sig den kunskap som vi sprider. Och så att det är jätteviktigt att man hänger med.
Och en enkel grej skulle jag som tips rekommendera, börja ta och köpa en NFT. Bara för att gå igenom processen, känna hur det känns och så. Och det är väldigt intressant och spännande känsla att äga en NFT. Man känner verkligen en stark känsla att man själv som äger det, det känns unikt. Det är väldigt intressant och spännande känsla. Jag rekommenderar alla bara att gå och köpa vad som helst som du tycker är roligt för $20 eller någonting. Så att bara få liksom vara med på processen och börja förstå. Det där är jätteintressant, för det upplevde jag själv när jag köpte min första NFT. Jag förstår det teoretiskt, men jag fattar inte. Det är någon digital konst, det är något ägandeskap. Vad är det? Jag förstår inte. Så tänkte jag så här, okej, men för att kunna förstå det, då måste jag också testa på det och äga det. Och det var först när jag köpte min första NFT som jag bara, okej, men nu börjar poletten kanske falla ner lite grann. Och det är jätteintressant vad utveckling som händer med en själv. För att du kanske förstår det teoretiskt, men du faller inte in förrän du liksom gör det själv. Eller att du mintar din första NFT till exempel. Det är först då man börjar liksom internalisera det man har snackat om. Men också vi som organisationer och upphovspersoner, det är jätteviktigt för oss att vara med på bollen, vara här och nu. Och om vi inte anpassar oss till vad som händer i vår omvärld, då kommer vi bli omsprungna. Antingen av andra företag eller andra profitörer som tar för sig att etablera någonting som vi inte vill ha. Regelverk eller liksom priser eller vad som helst som är till vår nackdel. Så vi måste ju, från organisationerna till upphovspersonerna, vi måste ta vår plats. Och det är också lite därför vi sitter här idag, för att vi måste börja diskutera det. Vi måste börja prata, grotta in, vad är det för någonting? Det är fortfarande väldigt avancerat och svårt, så att vi måste börja liksom titta på det och se vad som händer och vara med. En del av utvecklingen och en del av dialogen helt enkelt. Det här var otroligt nyttiga ord att höra och spännande, det här med att känslan att äga ett NFT är någonting som jag tar med mig definitivt. Stort tack till panelen och stort tack till alla som har tittat på oss. Alexandra Antonov, Andreas Lindén och Erik Asp. Tack så jättemycket. Tack. Tack. Nu tar vi en pytteliten, ja, bara en ommöblering här egentligen, så ska vi prata lite grann om den här checklistan för goda villkor inom NFT. Välkomna tillbaka alla där hemma och välkomna Katarina tillbaka, förbundsjurist, konstnärens riksorganisation, och även Thomas Riesler, jurist på Svenska Fotografers Förbund. Ni har plockat fram en liten checklista för upphovspersoner här och berätta gärna, vad är det för punkter ni har på den checklistan? Jag först vill förklara varför vi har valt att i det här läget, när allt är rörligt, liksom gå ut med en checklista. Och det handlar helt enkelt om att man ska som upphovsperson, och kanske även de som ger stöd till upphovspersoner, veta vad är det i dagsläget som man måste undersöka lite närmare. Och då har vi tagit fram 4 punkter. Sen finns det ju såklart ett antal underpunkter kring det här. Men valet av plattform, villkoren där, hur tillverkningen går till, alltså vilka är inblandade, om det är någon fler än konstnären själv. Och sen, ja, sen ska man prata även om NFT-licensen, rätten att använda de här verken inom ramen för NFT:n. Och alltså rent upphovsrättsligt sett är det viktigt att man har en användningsrätt. Och sen, vad kodas det i det här smarta kontraktet? Och där blir det ju väldigt viktigt, för att det där blir ju i princip som Moses stentavlor, fast de går inte att krossa. Och det finns ju mycket liksom att koka ner till exempel. Smarta kontraktet till exempel. Om man har frågor kring någonting sånt. Alltså, är det förbundsjuristerna till exempel? Är det er man kan kontakta om man har frågor? Eller? Ja, anledningen att vi lyfter det som en av de här 4 punkterna, det är ju lite det som Thomas är inne på. Att har man skrivit in till exempel då att jag vill ha en evig royalty, men det ska betalas ut till någon annan än konstnären. Det där kanske man inte riktigt tänker på om man anlitar någon som ska, ja men den här kan tillverka NFT. Ja. Så skriver den här tillverkaren in sig själv som en eviga mottagare med royalty, så blir det ju den då istället för konstnären själv som får ta del av framtida försäljningar. Så att vi har, jag kommer inte ihåg din fråga.
Det smarta kontraktet. Ja, just det. Nej, men det är ett exempel varför vi valde det som en viktig punkt. Mm. För att det blir någonstans en evig följeslagare till NFT. Och val av kryptoplattform till exempel, vi nämnde det lite grann i panelen och så där. Det finns ju tusentals kryptovalutor och det finns massa plattformar och sånt där. Och den frågan som jag ställde till panelen i slutet, alltså den här nya decentraliserade nya världen, när konstnärsförbund och andra företrädare, exempelvis fackförbund, är ju vana vid att ha kanske en stat eller någonting liknande att förhandla mot. Vem är förhandlingsparten här, ser ni i framtiden när vi ska förhandla om villkor och sådana saker? Är det plattformarna då, eftersom kryptovalutorna är decentraliserade? Vi har diskuterat det här och kommit fram till att det är lite grann därför vi måste vara med nu. För vi måste gå ut och säga, men det här är bra villkor. Det här är en plattform som vi tycker har okej villkor också för dig som upphovsperson. Så att vi kommer inte kunna ha stöd i en lagstiftning direkt. Det finns ju en del regler som gäller ändå. Men att vi är snabba ute och säger det här är okej, villkor, det här ska du akta dig för. Mm. En liten grej i det här tänker jag, det har pratats mycket om vilda västern. Mm. Det vill säga att det inte finns några regler och så vidare. Men det handlar väl mest om man nu ska vara lite juristisk, att först kommer tekniken, såklart. Och efter så lallar juristerna och kollar, vad är det här för någonting? Vad är det här för någonting? Alla säger att det är så mycket nya saker. Men oftast så lyckas man på något sätt pressa in de här nya företeelserna inom de gamla lagstiftningsramarna. Mm. I 99,5% av fallen i alla fall. Mm. Så naturligtvis så finns det mycket nytt. Men jag har också pratat om Vilda Västern. Och där tycker jag det påminner lite grann om alla de här nya tekniksvängarna som kommer. Alltså om man backar då till just Vilda Västern, så var det mycket, jag menar, det lockade till sig väldigt många guldgrävare. Men de här guldgrävarna var faktiskt de som utförde jobbet och kom hem med sina små smulor i slutet på veckan. Och sen så var de ju tvungna att skaffa utrustning, de var tvungna att skaffa mat, de var tvungna att bo någonstans och så kanske de behövde lite roligt på veckorna eller på helgerna och så vidare. Och efter de hade gjort allt det här, då var pengarna borta. Och det är det som blir viktigt när man tänker på den här kryptoplattform. Vad är det för villkor? Så att man inte liksom blir av med alla de pengarna som man eventuellt hade tjänat ihop eller dragit ihop och betalar ut det till någon som helt enkelt ekonomiserar på din konst. Det är därför valet av kryptoplattform som har vissa villkor som är gynnsamma för dig. Det är där vikten ligger. Det är därför man ska fundera på att kontakta oss helt enkelt. Ja, åtminstone göra en ordentlig kontroll av liksom, provision. Jag vet att det finns allt ifrån några få procent när man omsätter någonting och tillverkar till upp till 40% av det som man drar in när man säljer någonting på en plattform som ska gå till själva plattformen. Just. Det är lite grann av en doldis det där. Att man har sån fokus på NFT och digital konst och sen är det för att komma in i den här, på den här lekplatsen, ja, då måste du betala egentligen för allt som händer där. Just det. Men parallellt med när internet var ungt på 90-talet exempelvis, så fanns det ju mycket utopiska idéer för hur fritt det skulle bli. Alla kunde göra lite olika saker och då hade man ju den här stora perspektivet på internet och sen började man se interna små aktörer och sen fick man spam på sin e-mail och så vidare och såg att de olika aktörerna har ibland ganska elakartade syften med vad de gör. Är det kokar ner till, ser ni till slut? Att kryptoplattformarna där man köper och säljer och lägger upp saker, är det de som blir portalgestalterna till slut ändå för det som är idén om blockkedjan? Eller kan man tänka sig att det blir ännu mer decentraliserat än så? Jag tänker att det här är ju ett sätt för de här blockkedjetillverkarna så att säga att ekonomisera ytterligare med en variant på sin blockkedja helt enkelt. Det kan ju vara pengar, det kan ju vara konst. Konst är pengar uppenbarligen, så att det är väl liksom bara en annan tillämpning. Jag tänkte på, jag hade
som jag var inne på tidigare, väldigt tidigt liksom intresserade mig för de här, ska man säga, nätmiljön och vad som händer där i juridiken. Och en sån här checkfråga som man kan ställa sig då, vad pratar man för språk i kryptovärlden? Det finns ju inte. Nej. Så det landar ju någonstans i vilka aktiviteter är det som händer och var händer det här? Någonstans i den fysiska världen. Så att om man ska titta på vilket regelverk som är tillämpligt på en kryptoplattform. Ja, men då går man in i juridiken och tittar, jaha, vilket land anser vi att den här plattformen ligger i? Vad är det då för regelverk som gäller? Och där finns det ju ganska mycket praxis kring. Ja, men om det är på svenska, om det vänder sig till en svensk publik och det står på svenska i sajten, ja, men då anser vi att det här är något som händer i Sverige, och då har vi lagen om penningtvätt, vi har ett konsumentreglering, vi har ansvar för plattformarna, vi har upphovsrättsregleringen som ett färdigt paket. Så att det, man tror att det händer i någon slags metaverse. Men det händer alltid någonstans fysiskt, och där liksom slår regelverket till och säger, det här är vad som gäller för dig nu. Just det. Jag vet inte om ni hade några ytterligare kommentarer kring den här listan, men vad jag förstår ska den skickas ut i uppföljningsmailen nu till er som har anmält er till NFT-seminariet, och har man några frågor kanske man kan kontakta sitt respektive förbund. Ja, och det som egentligen var viktigt med det här samtalet kände vi att det här, för att någonstans sortera i allt som händer och vad man som upphovsperson ska vara uppmärksam på, så har vi tagit fram det här. Det kommer att komma en längre text än 4 punkter där vi beskriver lite grann det vi har pratat om idag. Så det är vi på KRO som jobbar med det här. Det är vi på fotograferna som jobbar med det här också. Svenska tecknare, deras jurist också, som sitter med det. Stort tack till er. Ett jättetack till alla i panelen och föregående talare. Och hoppas att ni där hemma har fått ut någonting av det här seminariet också. Tack så mycket för idag. Tack.